När du går på banan nästa gång du ska träna, så träna inte bara de vanliga forehand och backhand och serve, utan passa på att träna med specialslagen, som det kan vara slice, det kan vara drop shot, half volley, drive volley, allt möjligt. Det är både göj och du får en mycket större verktygskasse som du kan bruka när du kommer igång och spela kamp.